ska böjas ordentligt om det ska bli bra. Det gäller inte minst när man spelar gitarr. Strängarna ska töjas fram och tillbaka. Och det är precis vad man gör för fullt här på Karlshamns rockfestival. Vad är hemligheten med ett schysst gitarrsound egentligen? Ja, hemligheten. Ja, jag tycker att det ligger i fingrarna, helt klart alltså. Inte i de fräckaste pedalerna eller det fräckaste ditten och datten, så, utan det ligger i fingrar, i hjärna och i, självklart i hjärtan. Så. Det tycker jag alltså. Och sen så, vad ska man säga, lite mångsidighet sådär, att man testar lite nya grejer, man kan knäcka gitarren över huvudet på sig själv och se om man kan få något intressant sound av det istället för att knata iväg och köpa den senaste wow-pedalen eller någonting sånt där. Berätta om ditt band. Mitt band, ja, jag spelar en grupp som heter Freak Kitchen och ja, vi turnerar runt Modig Jord här och där och släpper plattor och sådär och jag undervisar, har seminarium och sånt där. Jag försöker som sagt hitta lite andra vägar i gitarrspelet istället just för att, du vet, bara... Kan du avslöja någonting för våra tittare? Det kan jag göra, det får mig bara att gå vidare och liksom spara mig själv så. Jag använder bland annat en slangklämma och en fjärrkontroll, vi har den fjärrkontrollen. En till en vanlig CD-spelare, jag satt en dag och spelade fram och tillbaka på en CD-skiva så hörde jag, tänkte vara ända in i Seffi det här för ljud. Så riktade jag den mot mikrofonen och... Det är en vanlig TV-fjärrkontroll eller CD-spelarkontroll? Ja, detta till en CD-spelare, ja. Kan testa vilken fjärrkontroll. Och det kommer att låta hemma när man gör sådär? Jajamensan, det är bara att dra upp gitarren på max till 11 gärna och sådär och så ska ni liksom, ja, köra någonting annat så. Sen har jag den här, en slangklämma. Som är tagen från en bil eller disco eller någonting sånt där. Som jag sätter på fingret och tyckte att gitarrhalsen var allt för begränsad och sådär. Den har jag och gnisslar på strängarna så att när jag liksom gitarrhalsen är, tar slut så fortsätter jag här. På det dummaste tänkbara sätt och sådär. Allt för att hitta nya vägar då.